allihopa! Det är torsdag och det betyder att imorgon är det fredag. Finally! Gud vad skönt! Så jäkla skönt med fredagar. Men nu ska jag dra iväg till gymmet och träna lite. Klockan är 7 på kvällen så jag ska passa på att få min egna tid nu på träningen. Och slappna av utan barn. Men... ni får väl följa med dit helt enkelt. Precis klar med träningen och blir serverad en riktigt god hälsotallrik. Jag är så jäkla hungrig nu. Så det här kommer bli så himla gott. Jag måste bara tacka er alla fantastiska följare för att ni följer oss som ni gör och stöttar oss trots våran knasiga vardag. Oh, vad just det vart. Och försvarar oss när folk har negativa åsikter. Som sagt, vi vill ju göra det här så naturligt som möjligt. Och självklart så vill ju vi, som vi har sagt tidigare, ha en annan kamera så att det blir bättre kvalitet. Men just nu har vi ju det vi har, för vi prioriterar att köpa saker till våra barn som de behöver. Och nu fyller många år. Det är snart jul. Och det är vinterkläder och det ena med det tredje som behövs. Så det, för oss är det ingen prioritering just nu att lägga pengar just på en kamera. Men tack som fan till er som verkligen stöttar oss och följer oss ändå och ger oss den kärleken som ni ger. Jag vill verkligen bara säga tack, verkligen. Och vi älskar er för det ni gör för oss. Och vi är så jäkla tacksamma. Men nu har jag i alla fall sagt de orden och jag hoppas att ni känner er speciella, precis som ni får oss att känna oss speciella. Nu sitter vi här i bilen och är på väg till Dollar Store igen, för nu ska vi handla till kommande Halloweenfesten som vi ska ha tillsammans med barnen. Så nu åker vi iväg ännu en gång och här har vi någon som är lika lycklig. Inget roligt att sitta i bilbarnstolen. Nej, hon är jättearg så vi åker nu så att hon blir lite lyckligare. Ja, alla Halloween-saker var ju typ slut så det har varit lite småplock till ungarna istället. Så får vi åka till nästa butik och kolla om vi hittar lite Halloween-grejer där istället. Men ja, jag hittar ju lite till barnen i alla fall. Ja, älskling. Robin, du ska inte ha den. Den är mammas. Jaha, vi har halsbandet. Men han kan få låna det. Vad fin du vart, Devin. Var ska stolen vara, Devin? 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 Var ska stolen vara? Kan du ställa tillbaka den i rummet? Jag vill inte göra det. Tänker du inte göra det? Då tänker inte jag göra någonting för dig heller. Devin, ska du ställa tillbaka stolen då? Nej, jag ska inte göra det. Du ska göra det. För du tog fram stolen. Inte jag. Jag är sjuk. Jag är sjuk. Det är lag.
Vad gör ni? Uppfostrar Devin. Att det inte slåss. Vi säger stopp. Säger vi stopp. Stopp. Vill inte. Jag vill ha mina glasögon, mamma. Glasögonen. Mm. Vad är det? Jag måste dra upp dragkedjan först. Bra. Så. Det gör. Sätter vi på oss dem. Kan du visa om du kan? Och se. Bra, vad fin det blir, älskling. Du får inte slåss. Mamma säger nej. Mamma säger stopp. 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 Man får inte slåss. Stopp. Kan du göra så? Stopp. Och se om du kan göra stopp. Vad duktig du är. Du kan ju göra stopp. Du kan. Vilken duktig kille. Jag ska göra stopp. Mm. Man blir ledsen om du slåss. Ja. Ja. Skulle du bli ledsen om jag slog dig? Men det är så. Ska du ha yoghurt? Men du får inte yoghurt före maten. Man kan få det efter maten. Jag vill inte äta mat. Matar du... Bara du yoghurt. Nu säger vi stopp. Nej, stopp. Vad sa mamma? Hur skulle man göra? Stopp. Bra. Stopp. Bra. Jag tänkte berätta en sak för er. För jag har ett väldigt allvarligt, kraftigt beroende. Och det är inte vilket beroende som helst. Utan... ja, det är ett riktigt allvarligt beroende. Min man håller på att bli galen på mig. Jag är beroende av alla olika sorters sken, lampor, allting som lyser i fina färger. LED-lampor, allt du kan tänka dig. Och jag tänkte göra så här, att jag tänkte faktiskt visa er nu hur mycket olika sken, olika LED-lampor med mera vi har här hemma. Ja, för det börjar bli ett sjukligt beteende faktiskt, men jag kan inte sluta, utan jag bara älskar det. Så vi kör en runda så får ni se. I vardagsrummet har vi då antagligen mest ljusslingor och sken. Här har vi ett rött sken. Sen har vi öppna spisens sken. Och här har vi en ljusslinga. Där har vi lite ljus som brinner. Här har vi en ljusslinga. Sen har vi även den här slingan. Sen har vi ett rött sken här, bakom tavlorna. Sen har vi ett blått sken vid ljusen i lilla huset. Och sen så har vi ett blått sken i ventrinskåpet. Och så har vi en ljusslinga här på golvet.
Sen har vi även, som jag missade, en ljusslinga under den öppna spisen. Jag är helt kär i mina ljusslingor. Och här i hallen har vi en, vad nu säger, ljusslinga där som hänger. Sen har vi även en liten ljusslinga i lilla hallen. Där. Sen har vi ljusslinga här. Sen i köket har vi också en ljusslinga. Och här inne ser ni att det här gröna skenet börjar dö ut. Så jag måste köpa en ny lampa in till ventilskåpet här. Barnen har självklart en ljusslinga i sitt rum. Sen har vi ju självklart en ljusslinga i gardinerna som hänger. Balkongen, även den har sin egna ljusslinga i olika färger. Självklart så har Heaven och Denise fått ett rött sken på sitt rum. Och även en ljusslinga som hänger. Sådär. Så blir det jättemysigt på kvällen. Kommer ni ihåg den svarta glittriga väggen som jag och barnen hade fixat i en liten house tour som jag visade upp? Du och barnen alltså. Surprise motherfucker. Titta vad fint ett litet ljussken kan göra. Väggen glittrar helt underbart. Jag kan se bra ut. Jag är helt kär. Ja, älskling, jag är kär i dig också. Nej men älskling, jag är kär i min vägg. Okej. Vi pratar lite här om mitt beroende. Jaha, om belysningsberoendet. Ja. Eller är det batteriberoendet? Du kan byta ut det till mot blöjberoendet. Som jag sa, min man är måttligt glad över mitt beroende. Förbruka mer el och batterier än halva Sveriges befolkning. Sluta. Man kan inte leva utan ljus och slingor och sken. Oh, nu tappar jag nästan kameran som jag alltid gör. Nej, nu ska vi ta en titt på övervåningen vad vi har för sken där. Och sedan trappan upp har sin ljusslinga. Och så har vi en palm där som också har sin ljusslinga. Och de flesta ljusslingorna går att ändra färg. Alltså till önskad färg. Nu tänkte jag visa er övervåningen. Som ni ser här så har vi ett ljussken under sängen som man även kan ändra färg på. Jag tycker rött är jättefint. Det är lite mer sensuellt. Här har mina sminksaker med mera. Så har vi en LED-slinga som ändrar färg hela tiden. Som ni ser. Det är olika färger. Sen så är det en ljusslinga här. Som också blinkar. Sen har vi en ljusslinga där. Sen har vi öppna spisen här. Och sen har vi även en ljusslinga på toaletten. Men den börjar, som ni ser, dö ut. Så den behöver lite mat. Nya batterier. Sen kommer vi till vardagsrummet här uppe.
Där har vi ett litet sken här. Som hela tiden brinner. Och vi har även en ljusslinga där. Även mina små ljus här behöver bytas batterier på. De lyser jättesvagt nu. Så jag ska ge dem lite ny mat också. Men så ser det ut. Så har vi ett rött sken här. Ja, jag är som sagt helt beroende. Och här glittrar det också på fint i det här skenet. Jag har även kristallskåp som har ett rött sken i sig. Och alla hennes glittersaker. Den här brukar lysa i olika färger också, men när barnen sover så... Sådär, nu har jag avslöjat mitt beroende för er. Vi alla är beroende av någonting och det här var då mitt beroende. Men nu ska jag tacka för mig och så ska jag gå och köra en live tillsammans med min man på hans kanal. Så vi ses nästa gång. Tack som fan för att ni finns där och följer med. Men vi ses snart igen.